Godó Godó que me dá vender e dou horvi vista september. Precis otit fo ocean horveriats andra vechriget. Klokan 4:45 på morgonen har tyskarna armé attackerade Polen och de största händelser hade hänt i Gdańsk, i en liten del som kallas man för Västerplatte. Och det är en symbol för oss alla eftersom även den heliga Johannes Paulus den andre, när han har varit i Polen, sa det att varje människa, oavsett från vilket land kommer man, borde ha också sån plats, Västerplatte, i sitt hjärta. Alltså en plats som man kämpar för av hela sin kraft. Även om makterna som vill vinna mot oss är jättestora. Vi kan inte ge upp. Och sån Västerplatte, sån plats har du, har jag, har alla människor. Det är här i vårt hjärta. En plats som vi kämpar mot enormt stor styrka, som är oftast osynlig. Vi har en Västerplatte som man måste bevaras, beskyddas och kämpas för. Eftersom det är den dyrbaraste skatt som vi har. I vårt hjärta, i vår själ. När frestelser kommer, när olika problem kommer, när de ondas makter är så stora att vi tänker nej, det går inte. Då måste vi kämpa ännu mer. Då borde vi be till Gud om styrka för att behålla, för att bevara den här platsen som är, som jag har sagt, en skatt för oss. Kära bröder och systrar, jag önskar er att oavsett vad det händer, att du ska kämpa för, att du ska aldrig ge upp. Att du ska inte bli lat. Men kämpa för din helighet. För om det att du ska bli kysk. Om det att du ska bli helig. Att du ska bli fri från all synd. Kämpa för din västerplatte. Kämpa för dig själv och de andra. Eftersom den dyrbaraste skatt som vi bär inom oss är mycket viktig, inte bara för oss själva, men också för de andra. Var inte rädd om fienden har kraft, makt och frestelser är jättestora. Du är aldrig ensam. Du har människor som tycker om dig. Du har människor som ber om dig, som hjälper dig. Och du har också en hela skara som du ser inte. Din skyddsängel, din skyddspatron, Jungfru Maria, Jesus själv. Vi är aldrig ensamma. Aldrig ensamma. Kämpa. Kämpa för din västerplatte. Kämpa för ditt hjärta. Så att du kan bli helig, fläckfri och att du kan återspegla Jesus. Amen, halleluja. Må Gud välsigna er.